Robin, Oskarshamn ikväll, lista tre saker som Frölunda inte ska göra i matchen. Inte ska göra i matchen? Ja, jag fokuserar hellre på vad vi ska göra. Vi ska gå ut och vara aggressiva. Gå ut och ta matchen, ta kontroll. Spela slappna av. Även ha tålamod i vårt spel. Nu har jag tappat räkningen, men det är ett par stycken. Så svaret på frågan hade varit motsatsen till dem då? Ja, nej, precis. Men jag vill inte fokusera på vad vi inte ska göra, utan snarare vad vi ska göra. Det har varit lite trögt med målskyttet. Har ni gjort något speciellt? Jag såg att ni hade lite straffar på träningen idag för att vässa till det. Vad har ni gjort? Nej, det var väl egentligen... Det är ingenting vi fokuserar så extra mycket på. Det är mer individuellt. Alltså, det är klart att vi måste snacka om var vi gör målen. Var ska vi ta oss för att göra målen? Det är ju runt mål, framför mål. Om skotten kommer utifrån så måste vi ha någon vid kassen. För ofta, om målvakten ser pucken så det är det ofta de räddar den. Så vi måste ha in folk framför mål, stå skymmat, styra, ta returer. När vi är med i pucken så tar de emot mål om tillfälle ges. Så att, det är mer, det är basic saker, men lite, och sen när man väl får lägena så klart man ska inte fundera för mycket. Det är lätt att man börjar fundera lite mycket var man ska sätta den så här, då brukar det gå i stå. Nu är vi hemma i Skandinavien igen. Gör det någon skillnad på känslan i laget eller känslan inför match? Nu vet jag, vi har haft tufft här på hemmaplanen, men samtidigt så tycker jag ändå att vi har... Det är ändå en skön känsla att vara här såklart, fast det inte är publik. Alltså, det är vårt hem så att säga. Så att, tycker på känslan vi egentligen inför varje match är ju att liksom, det känns bra. Så att vi har förlorat så mycket matcher på hemmaplan är lite märkligt. Men som jag sa, vi har en bra känsla helt klart. Kört. Tack ska jag.